Riyad! Femma. Är jag där? Orkar ju. Ja. Innan en dag färgade det. Är det limpo? Det är ju anti, det är dippen. Det är alltid sladden som går i.
Thank you.
till svensk sommar hörni. För fan vad kul. Åh jävlar vad det blåser. Gör det. Jag tar det för att man. Jag tror det blåser. Gör det. Det är väl. Det regnar lite på Linköping Steffen hörni. Det gick fan inte att stå där ute längre. Så blixtrar Oskar också. Fyra med den här sugisen. Ja, Yeah.
var det för? Jag hörde bara... Nej, var det lådan eller? Ja, vi körde med på fordon. Ja, vilken var det? Vilken var det? Ja, vi körde med på fordon. Vi körde säkert dubbla. Se, mami.